You blabber. Så ska jag vara cooler. Några som min text. Vad är det gör? Toodles. Låt det senare nu alltså. Ja, jag tar inte på. Inte alls bara. Så. Don't worry. Nej. Då kan ni fortälja till mina djup och hemligheter som är en mega flow och sliar som jag ska fortälja till om. Ja, men nu tänker du på. Jag säger det, Símun. What's this? Jag vet inte, Levi. Hur gick du inte till videon? Oh! Montage! Stats machine. Jag vet inte om att det är montage i listan. Jag ska inte prata video. Nu satt vi, jag rakte det för det. Ja, okej. Att det var rätt montage. Att det var nog som montage. Det var nog som var. Åh nej! Montage. Vad står det? Att det är en action roll. Ja. Det var en action roll. Oh, yes, sir. Ja, Nu det väntar vi där. är en... Det är inte en bil. Limer spelar inte mer. Nej, jag kan inte. Jo, jag inte vet. Kan skifta settings så. Okej, when in doubt. Så kan spela deppa. Ja, men så dämpa där istället. Skype. Nej. Jo. Ja, det gör inte. Damn it. Nej, här är volume. Här är volume i den här pausen. Kvar? Escape. Det är det. Oh my god, det var... Esbern, du så kloker. Vi ska prova där. I know this game by heart. Det hade vi. Känner alla menyerna och allt. Oh! Boom! Ja, det har gått. Jag klarar inte så att det är allt problemet. Kasher, Levi? Jag vet inte, jag har... Han är invoka sina hidden powers. Men... Jag tänkte på... Nej, jag tänker på. Jag vet, jag fick checka det här. Jag sa det bara att han då... Ting-shodan, nej. I do like with vi hångrar då. Jag alltid ska shota Eggface eller Applejack. Minns det. Hej, jag skriver i gaming.fo att Applejack dör akkurat där. Oh, montage! Jag helt bara hvis du kører på YouTube-loksjer, så skal det bare eita montage. Esbern, något görs det? Ja, men... Det är mycket montage, the game. Ja, idag går så Levi. Okej, hvis jeg säger ikke venter vi, så er vi skuffar. Nej! Jag tror... Montage. Jeg fikk han lov den vi, at jeg er nok skott, okej? Okej? Okej. Jeg får mjota for her. Hello, Gordon Freeman. Gordon Freeman. Känner att se det med mitt spel för ni. Bla bla bla, Mr. Freeman. Da, det er små montage til Freeman. Tror vi klarar det. Nå. Och spelade vi inte börja efter dem där. What? För samma vis. Ja, här får vi montage. Kortliga. Det var coolt. No. No, men att det som hände när hon timer för your first class. First class. Ja. Att det programmet är ordentligt first class. Esbern go. But yeah, no. Jo. Figures. No, ända med spel i gott. Esbern.